World Fair Trade Day är en internationell dag för att uppmärksamma och fira rättvis handel. Målet är att få samhällen att ta ett språng för fair trade. I Karlstad firade barn och vuxna vid vackra Naturum, Maribergsskogen. Bland annat fanns kommunstyrelsens ordförande Per Samuel Nisser på plats för att skriva under ett dokument som uppmanar världens ledare att skapa rättvisa handelsregler. Ja, jag har varit med nu och skrivit under det här uppropet som har att göra med att vi tycker att det är viktigt att vara med i det här Fairtrade-engagemanget av många olika orsaker. Men i Karlstad kommun så har vi under många år och över alla partigränser varit överens om att det här är viktiga frågor. Nu har ni delat ut ett stipendium bland annat. Hur tänker du kring framtiden för arbetet från kommunens sida? Jag tror att det är ett långsiktigt arbete som vi har sett under många år hittills, att vi ska fortsätta på det sättet, att informera, få fler att så här, få reda på att det har betydelse, den produkt man köper. För att det är inget man genom ett politiskt klubbslag bestämmer att nu är det så här, utan jag tror det tar sin tid. Och vi ligger i fronten i Karlstad helt uppenbart, för att det bara går till sig själv. Jag tror vi är rätt så lika där. Vi har våra vanor när vi handlar till exempel, vad det är för produkter vi tar. Va? Men ju mer vi pratar om det här, ju mer kunskap vi får, ju mer man ser på de alternativ som finns. Och till slut så kommer man att handla mer och mer den typen av produkter. Och det kommer att påverka hela handeln tror jag, på sikt. Så, att, så får vi jobba tror jag. Mer kunskap, mer så information om vad det är för saker vi egentligen köper och handlar. Även handelns representanter fanns på plats. Detta i form av Löfbergs Lila, Konsum Värmland och ICA Maxi. Peter Kumla Akurtso, tidigare Fairtrade-odlare, lämnade också över ett enormt stipendium till Värmlandsteatern och Café Tempelriddaren. My job was to oversee a district with about 800 cocoa farmers. And my job was to buy the cocoa from them and to transport it to their port for export. You come to this part of the world where the whole movement started, and how consumers are also involved, and also you realize what you can also contribute to that movement, because you have become like, let's say, the link between like the consumers and the growers, because now I'm here and I'm in that position where I could share my experiences with consumers, for them to really understand the situation. Because if they are impoverished, they are poor, they die of bad health, they are malnourished, they would die early in life. So then who would produce these goods for us? That's a question we have to ask ourselves. So we have to encourage them to grow these products and also to produce this fair trade products by patronizing the products for them to have enough money to enrich their lives. And that is the difference we cannot make. So in 10 years time, I think there will be a lot of a difference and also demands in the products that people buy. Dagen till ära hade man även storfrämmat i form av prinsessan Fiona från Shrek-musikalen. Fiona läste sagor för de allra yngsta och även en och annan förälder. Så kom det en dag en eldsprutande drake och brände upp prinsessans slott och alla hennes fina kläder. Och inte nog med det. Hon drövade även bort prins Ronald och förde honom långt bort till en grotta i bergen. Jag sitter med prinsessan Fiona som har haft en sagostund för barn i samband med World Fair Trade Day. Hur känns det? Roligt. Jättemysigt att få vara med på den här dagen. En ära att få vara med just på sådana här sammanhang tycker jag. Och kul att få träffa barnen. Men fair trade, det är viktigt för prinsessan Fiona. Ja, men självklart. Rättvis handel. Ja. I träsket ska vi bara använda fair trade produkter framöver. Ja, fantastiskt. Och ni har en föreställning på Värmlandsoperan. Jajamän, spela Shrek the Musical. Vad hoppas du att folk kommer ta med sig från era uppträdanden? Massa glädje. Och att öppna upp teatern för som bred publik. Att kanske det är många nya i publiken som inte brukar gå på teater. Och för barn kanske det är en första gångsupplevelse. Så
Vi vill ju bara sprida massa glädje, massa energi och massa kärlek. Och Träsket kommer bara ha Fairtrade-produkter nu framöver? Jajamän! Nu är det Fairtrade för hela slanten. Absolut. Det är verkligen någonting man kommer tänka på framöver. Mm. Ökad medvetenhet i Träsket.